Jag ska bestämma vinkeln då i hela grader. Jag ser att jag har den motstående sidan och hypotenusan. Den här vinkeln här borta, den är 90 grader. Så Då är det sinus. Så Sinus för vinkeln v är detsamma som kvoten mellan motstående sidan som är a dividerat med hypotenusan som är 4 gånger a. Och Då ser jag här att a delat med a blir 1 och 4a delat med a, det blir 4 här. Så jag får att sinus för vinkeln v är lika med 1 delat med 4. och Sen får jag ta sininvers på det här eller arcsinus. Så v är lika med arcsinus, en fjärdedel. Så då trycker jag här på miniräknaren, shift och sinusknappen för att få fram här. Och så sen parentes 1 delat med 4, slut parentes. Och då får jag det till 14,47 så vinkeln då i hela grader blir 14 grader.